På fredag och lördag är det dags för företagsdagarna i Lindab Arena Ängelholm. Som vanligt kommer vi på Bjära Kraft att finnas på plats så att du kan prata el och fiber med oss. Är du dessutom tävlingssugen har du ytterligare ett skäl att komma och hälsa på hos oss, oavsett om du är vuxen eller barn. På fredag är det öppet 9:30 till 16:30 och på lördag 10:00 till 15:00. Hjärtligt välkommen till oss. Hoppas vi ses.